och bebis lika med sam. Bok och bebis lika med sam. Bok och bebis lika med sam. Hej och välkommen till Bok och bebis. Välkommen ni som sitter här och välkommen du som tittar. Och hej Anna. Hej Ingrid. Och hej Nora. Ja. Och Anna och jag jobbar på Solna stadsbibliotek. Och vi kör Bok och bebis nu för tredje gången. Men varför gör vi det egentligen Anna? Jo, vårt huvudsakliga syfte med Bok och bebis är att vi vill stärka barnens språkutveckling. Och det gör vi när vi sjunger och rim och ramsar och läser tillsammans med barnen. Så nu kör vi igång. Häng med. Och det blir lite mat idag. Vi ska börja med en liten ärta. Ja, men precis. Och då får barnen ligga så här i knät. Och så tar vi tag i lilltån. Mm. Och så säger vi en liten ärta. Och en stor, stor böna. Och en jättegod potatis. Ja. Och nu blir det mer ärtor. Mm. Nu ska vi jaga ärtor på tallriken. Och då ligger barnet så här. Med fötterna i vädret som du tar tag i också. Sådär. Ja. Ärtorna rullar runt. Jag vill fånga en ärta på gaffeln. En ärta på gaffeln. Så liten och rund. Liten och rund. Men ärtan rullar och jag följer efter. Jag följer efter. Så liten och rund. Liten och rund. Men ärtan bara rullar runt. Ärtorna rullar runt. Ärtorna rullar runt. Ja, nu kommer det spöken. Oj. Vi får se om vi kan skrämmas lite lagom här. Då säger vi så här. Högt där uppe och långt där nere, ett spöke bor. Är den farlig? Nej. Den vill bara säga hej! Och nu ska vi både klappa och knacka. Det kan vara lite svårt. Ja. Det gäller att vara med. Vi är beredda, Nora och jag. Mm. Klappa, klappa, knacka, knacka. Klappa nu, knacka nu. Alla fingrar dansar. Upp och ner, upp och ner. Ja, nu har vi kommit fram till boktipsen. Ja, spännande. Det handlar ju om mat idag. Och första boken, det är Rut och Knut lagar mat. Det är Karin Wirsén och Stina Wirsén som har skrivit och illustrerat. Och här får vi följa med när Rut och Knut ska laga en härlig soppa och bjuda gosedjuren på. Och de tar allt vad de kan hitta. Det är korvar och hallonkola och lakritsremmar och ni får se om det blir gott. Och sen nästa boktips. Den heter Äta mat. Och här är det Lotta Olsson och Charlotte Rammel som har skrivit och illustrerat. Och här får vi följa med en liten som ska äta. Men munnen vill ha prat i början. Men i slutet vill munnen ha mat. Och det är en härlig bok och den är ju gjord i kartong så att den är lite tuggvänlig. Och ni får gärna passa på att låna mycket för nu har vi sommarlån. Och då är det hela 8 veckors lånetid.
Och det går ju jättebra att reservera på vår hemsida och sen hämta ut här på biblioteket. Så låna och läs mycket. Det var det. Ja, och nu ska vi plantera rädisor. Det är ju hög tid för det verkligen. Och då ska vi börja med att vi räfsar jorden och då ligger barnet så här med ryggen uppåt. Först räfsar vi jorden. Räfsa, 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 räfsa. Sen plattar vi till jorden. Platta, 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 platta. Nu drar vi fina fåror. En, två, tre, fyra. Så sätter vi frön. Och så måste vi nypa ihop jorden. Och så plattar vi till jorden igen. Platta, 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 platta. Och nu börjar det faktiskt regna. Oj, vad det regnar. Efter regnet så börjar solen att lysa. Och när solen värmer vänder alla de små fröna sina ansikten mot solen. Och då börjar de växa. Och det växer, och det växer, och det växer. Och vips tittar 10 små rädisor fram. De måste vi smaka på. Åh, så gott. Och det var allt för idag. Ja, det var det. Tack för oss. Tack och hej. Bok och bebis, lika med sam. Bok och bebis, lika med sam. Bok och bebis, lika med